kettle phone vögel. Detta djur nu djur vad? Detta bird nu djur nu kan jag gå vad? Detta sker det väl ni söker nå hu? Nu detta sker det väl ni känner nå hu? Nu detta sker det väl hois mas kuppa tagas? Detta sker det väl kastelen nå hela? Nu djurlo nå hela? Detta sker det väl bög? Nu detta sker det väl art? Och så rent ni kan djur nu djur för en bit. Mata djur nu djur för att. Is jar and jiffer has a freshin! Wow! The girl can all her grill to jiffer on the arm! Ta! Is brawling with her as in a flip! Oh no! A Lena loads at a glance, shan ya! Dig a do! Lena go home!